1459 eller matte 2C, 1365. Bestäm en funktion f av x är lika med kx plus m sådant att f av 2 är lika med 4 och f av negativ 2 är lika med 0. Eh, om ni har inte glömt det, så om man har två punkter så kan man lösa x och m. Så jag skriver punkterna här. Så har jag en punkt som heter x är 2 och i är 4. Och den andra punkten som heter negativ 2 och y är 0. Och k värdet på den är om ni, tar, om ni börjar här så har vi 0 minus 4. Sen negativ 2 minus 2 så har jag negativ 4 negativ 2 minus 2 negativ 4 så har jag 1. Och då är man klart med den. Så har man och sen löser man e, äh, m då. m är lika med så här hela tiden kx plus m. Vi kan använda en av dem, en av dessa. Så i, om jag använder e som är 0, så har jag k som är 1 multiplicerat med negativ 2 som är x plus m. Så har jag negativ 2 där plus m är lika med 0. Så plus två, plus två. Så m är lika med två. Så f av x skulle se ut så här. k som är ett behöver vi inte skriva så jag skriver skriver x plus två. Vill ni skriva på den som ni brukar skriva, det är också okej. Okay. Men de vill att vi ska skriva på f av x så följer vi det. Anvisningarna, följa anvisningarna är jätteviktigt också ibland. Men på grund av vi är här i den här tillämpningen av ekvationssystem så kan vi väl använda den. system Så om vi har f av x, tittar vi, vi tittar på f av x då. tittar på så. f av x är lika med kx plus m, så k vet vi inte plus m, det vet inte vi heller, är lika med... nej, x vet vi, det är två. Så vi kan väl använda den. Gånger två. Plus m, och f av x måste vara fyra nu. Alltså y är lika med fyra. Och den andra har vi k Multiplicera med x, det vet, det vet vi också, negativ 2 plus m är lika med noll. Okay. Det här är vårt ekonsystem. Som ni ser nu, de är motsatta. Om jag skriver riktigt nu, det är 2k plus m är lika med 4. 2k plus m är lika med noll. Ja, jag den så har jag 2m. Eller lika med 4. Där med 2 så m är m lika med 2. Så vi har fått där redan då. Och k kan man använda vilket som av dessa. Så har vi 2k. 2k plus m. Eller lika med 4. Jag har använt den nu då. Så har vi 2k plus 2. Eller lika med 4. Har vi minus 2 minus 2 där också det är 0. 2k lika med 2. u där med 2. och vi k är lika med 1. Då har man fått det här exakt då x plus 2. Och det andra det här den som ni har lärt er tidigare och det här genom äh, system kan man lösa på det sättet också.